Jag kom in i galoppsporten tack vare att min kusin Ante Persson red som jockey och hennes sambo var tränare Henry Meisel. Och där började jag knalla runt när jag var 12 år. En riktig favorithäst som jag har stött på genom alla mina år är en häst som heter Chiprén. Som jag red både i träning och fick även äran att vinna ett amatörlopp på. Det var otroligt stort för mig. Mina största framgångar får jag väl i så fall säga att jag har vunnit SM för amatörryttare 5 gånger under min karriär. Och sen så fick jag äran att rida på Ascot, the Ladies Race som rids på King George-dagen. Det var en jättestor grej för mig att få göra. 2 Bradstone Matrix, 6 Marinovsten, sida vid sida. Det är invändigt eller utvändigt, det är 6 Marinovsten. Ponygaloppen är främst roligt tycker jag för att du får möta fantastiska ungdomar. Du får följa dem från att de börjar rida små shettisar till hela vägen där de tar sin ryttarlicens och kommer in i den stora galoppen. Vilket jag tycker är otroligt roligt. Ponygaloppen i Sverige är ganska stark faktiskt tack vare att vi har haft våra ridskolor som har utbildat mycket. Nu har vi ju Fegentri Junior som vi tävlar i Europa. Där jag måste säga att våra svenska ponnyryttare som representerar oss absolut håller världsklass. Några duktiga ryttare som har kommit in genom ponnygaloppen är Angelica Berg, Elin Hedman och Alina Ögren. Och gemensamt för de tre är väl att de var kanske inte några superstars i ponnygaloppen. De vann inte de mesta loppen. Däremot hade de inte så snabba ponnys. Så de fick verkligen lära sig ta fram sin bästa taktik och finishridning och det har de kommit långt på idag.